välkommen till en ny vlogg. Vi är i Saint-Tropez. Ja, alltså vi ska göra så roliga grejer den här veckan. Vi ska på restauranger. Vi ska till marknaden. Ja, vi ska shoppa. Vi får ju också förstärkning idag. Men så vi får massa kompisar som kommer hit. Men nu ska vi handla frukost. Ja, exakt. Och sen så ska vi hänga vid det här otroliga huset. Så ni ska även få en trevlig house tour när vi kommer tillbaka. Men vi ska börja nu med att åka till mataffären. Mot bilen. Ja, vad är din plan? Jag vill ha samma. Lite grönsaker och eller lite frukt. Lite Cola Zero. Ja, Kanske någon öl. sen ska vi storhandla mer sen. Med gästerna som inte vet än. Men lite vattenmelon kan vara nice. Men finns det bara så stora? Ja. Ibland har de ju så färdigskurna liggandes. Kolla vad trevlig frukt. Otroliga. Till sallad. Det känns alltid lite svårt att liksom småhandla lite. Vi ska ju storhandla sen. Men jag vill liksom Du är bara... inte bra på det. Nej, alltså jag vill ju bara ta allt. Ja. Nu tar vi någon cola också. Och så kanske en juice. Apple juice. Apple juice. Sen ska vi se om de har min Cola Zero. De är lite Här mer... är det light. Ja, där är det. Yippee! Nu är vi inne på den bästa avdelningen. Och det är ju... Har de semesterkakorna? De har allt. Det här är ju de stora favoriterna i Frankrike som man måste köpa med sig hem. Som är fyllda så där i mitten. De och Kinder Duo. De har vi inte heller hemma. Så sådana måste man ha. Och det här är de vanliga semesterkakorna. Som är kex med choklad på. De tre köper man alltid med sig hem. Vi har då inga barn med oss. Och här ser det ut att vara något jättegott också. Som också är någon så här vit och mörk. På tal om kakor så skulle jag vilja köpa en ny tandborste. Ja. Ja. Jag skulle behöva ett litet te. Ska vi inte köpa ett sånt där gott peppermint tea? Ja. Men den här butiken var ju bra. Ja, jag tycker verkligen vi har hittat en otrolig butik. Kolla vad det skriker mynta. Mynta. Vi tar den där va? Sensation mint. Så Den här kändes ju mer te. Ja, här finns mynta. Där. Det där är ett riktigt franskt märke. Den där var också 5 gånger dyrare. Ja, du får välja. Bara det är mynta så tar vi den. Ja. Kolla, det är 2 typ uttrar tänkte jag säga. Men Ja, jag vet. Jag har såklart köpt mig en Nivea-kräm. Min favorit. Söta rosa. Blev det lite mer än planerat? Alltså vi är helt otroliga att vi alltid lyckas få med så mycket. Ja. Vi skulle bara handla pyttelite. Det blev 2 stora. Älskar det. Det är vår specialitet kan man säga. Eller hur? Här kan vi visa nya bilen. Vilken är det? Den här. Och sen ska vi gå dit och kolla vad de har där. Bageriet eller? Ja. Oj, kolla vad mysigt. Ja. Mitt favoritställe ju. Det är kul att köpa en liten bakelse, den som står latat där. Jag tycker också vi ska köpa, för där är ju de klassiska. Ja. Så vi ska ha en sån i alla fall. Eller så köper vi en sån här och har stående liksom. Ja, men det kan vi göra också. Nu har vi shoppat 3 olika kakor och en liten kaffe. Alltså du matchar din outfit Eller matchar hur? liksom. Alltså det är ju jag och den här. Det här känns nästan förplanerat, även fast jag vet att det inte Det är var det. Liksom. verkligen inte det, men väldigt trevligt. Mot huset då och göra lite frukost. Mot huset! Nu ska vi då börja packa upp här. Och vi firar ju 1-årig förlovningsdag. Så kolla vad jag har fått att klippa. Massa blommor! Så fina, så de här ska vi öppna upp och så ska vi ställa ut dem där ute på frukosten. Och här är ju då våra små bakelser. Jag tänkte, jag tänkte om vi ställer dem i den här, vad tror du om det? Det blir fint. Är inte det fint? Tada! Fint. Jag ska kolla YouTube och du ska göra frukost. Ja. Men jag får väl hjälpa till med det här först så att det blir någon ordning. Jag ska göra pannkakor och grejer sen, men jag tänker om du får ordning och reda. Du ska göra massa grejer. Jag ska visa er. Jag har här var gåvor som kom igår med huset. Det var ingen dålig gåva. Nej, eller? det var en fin gåva. Och sen här ställde jag in massa olika eye patches. Alltså vi har Xlash, vi har Summer Fridays, Shiseido, vi har Rode, vi har Dior, massa Bisou. Alltså kolla hela den här Bisou-samlingen här. Med roller, lite masker för ansiktet. Och nu ska jag börja packa in. Nu ska jag ta med er till badrummet och fylla på med det som jag har köpt på affären.
Då går man in hit. Här har vi ett badrum. Så här har jag då mina värmeverktyg, lite Strepsils för jag har haft ont i halsen. Jag har lite skincare, lite SPF och dylikt. Jag har hår, jag har lite parfymer och lite hårolja och grejer. Allt mitt smink. Och sen där har jag lite schampon och grejer, handdukar. Så nu då så ska jag visa er vad jag köpte på affären. Jag köpte Garnier och deras sån här micellärvatten. Den här är superbra. Och den köpte jag för att jag inte haft någonting att ta bort ögonsminket med. Och typ på morgonen älskar jag att ta micellärvatten och bara svepa av. Så jag köpte också så här lite tops liknande. Jag köpte mini såna här hårsnoddar som är perfekta med uppsättningar. Och jag köpte också såna här hårnålar som också är väldigt bra när man gör uppsättning. Sen köpte jag ju min favorit Nivea, ni vet. Den tog jag inte med mig för jag har bara så stor pump så att det blev en till sån. Och sen väldigt fina rosa tops. Sen köpte jag en nagel, alltså ni vet, man tar under naglarna. Alltså jag tycker det blir så äckligt under naglarna. Jag har alltid tänkt, varför har jag inte köpt en sån här? Så nu när jag såg den blev jag påmind och tänkte, nu jävlar ska jag köpa den. Men vet ni vad jag tänkte? Jag tänkte att jag skulle visa er några av mina favoritsminkprodukter just nu. Jag kan ju visa det här senare på också. Men några favoriter just nu är Victoria Beckham foundationen. Tyvärr, för den är så dyr. Även den här bronsen från Victoria Beckham. Otroligt dyr, men den här tycker jag är värt det. Mer än den. Den här tycker jag är ännu mer värd sitt pris. Sen här i då, vad har vi för skojsigt? Jag har börjat med den här igen, som jag har som blush. Älskar. Alltså blir som en tint så att det är liksom så att den sitter svinbra. Så den här tar jag både på läppar och som blush. Min absolut bästa produkt för brynen. Den här är sinnessjuk om ni inte har testat den. Det här är också min bästa puder som är så här lite lätt rosa genomskinlig. Shiseido, deras ögonfransböjare, är ett måste. Alltså håller fransarna så fint. Det är typ lite bara det här jag kör just nu. Sen en grej som ni måste köpa om ni inte har gjort det och gillar fräknar. Den här Freckle Pen från Tarte är marknadens bästa för att göra fräknar. Alltså den blir så otroligt fin och naturlig. Jag kan visa. Nu har jag ju så jäkla mycket fräknar. Men man trycker liksom ner den så. Så kommer det upp en liten sån där. Och så kommer man bara in med det så där. Trycker lite. Kommer in med lite fräknar. Och trycker till lite. Som sagt, jag har ju så mycket fräknar så man ser väl ingen skillnad. Men om man inte har fräknar och skulle vilja ha några få så är det här så jäkla enkelt. Att bara liksom dutt. Ser ni där? Och så trycker man till dem lite. Så har man lite fina fräknar helt enkelt. Jag länkar de här under också. För den här är otrolig. Det är typ det jag har som sommarsmink just nu. Jag har alltid den här bronsen från YSL som jag sveper över. Typ på halsen och bröstet och så. De har inte fått någon färg. Så det kör jag just nu. Så nu ska jag gå och korra min YouTube-video. Det är verkligen skitjobbigt. Alltså jag tycker det är så tråkigt att göra det. Det är alltså minst 2 timmar av att lyssna på sig själv. I en YouTube-video så skriver man då upp typ så här. För det är Elin som klipper dem. Och så skriver man upp typ så. Sänk ljudet här. Ta bort den här delen. Klipp in det här klippet. Texta den här grejen. Så att det är liksom en stor process ändå. Det vet jag inte om man tänker på. Först spelar vi in 3 timmar med en gäst. Och sen så klipper Elin allting i flera timmar. Sen får jag utkast på det och då brukar de vara liksom 1 timme och en kvart typ. Så kollar jag igenom det. Skriver ner vad som är roligt som ska vara i den här lilla short-reelen. Och sen så skriver jag upp vad som ska tas bort, läggas till och du vet allt sånt. Och så gör de ett nytt utkast och så kollar jag på det så att inget är fel. Och sen efter det kan vi publicera. Och medans jag tittar på avsnittet också så skriver jag ner alla deras produkter. Och sen söker jag upp då produkterna vart de finns till bäst pris. Och så länkar jag de här under till er. Så att det är en liten process. Men jag är så glad att ni tittar. Och ni får jättegärna prenumerera om ni inte gör det. För jag vill ju verkligen ha 100 000 prenumeranter. Det är så jävla löjligt. Men man får typ ett så här diplomplakataktigt som man kan sätta upp på väggen. Och jag vill verkligen ha det. Det vore en sån milstolpe att få det här året. Men det är en bra bit kvar och det är svårt att få följare på YouTube. Så att prenumererar du inte så får du jättegärna göra det så skulle jag bli jätteglad. Men nu så går jag och kollar YouTube
Krippa ska göra frukost och sen blir det mys på balkongen. Pannkakorna var så bra och tunna också. Och så är det lite yoghurt, lite bröd. Vi ska hämta lite Philadelphia, sylt, lite goda bär. Ja, men efter det här blir det house tour. Ja. Välkomna till house tour. Här ska vi visa huset här ute. Ja. Här är lilla innergården med bilen, skyddsmur. Där nere är ett garage, men där nere har vi inte heller varit än. Nej. Men man ska kunna köra in i en bil där. Ja, visst, häng med in här. Då går man in här i sin otroliga gröna dörr. Och så tänker jag att vi tar det roligaste först, eller? Ja, Ja. alltså sovrummen är ju Här har de sovrum. en massa trevliga hattar och sånt som man kan låna. Så man kan ha på sig en liten hatt dagen Man till vill ära. känna sig lite troppig. Exakt. Så går vi upp här. Jag älskar hus som har olika nivåer. Alltså när man Ja, går, det är väldigt fint. kan gå upp där, du kan gå där. Ja. Och här då är det ett trevligt middagsbord. Lite fin sån här bänk här. Här är mitt stativ där jag spelar in saker. De har liksom en Acqua di Parma, liten doftgrej. De har också ett ljus där som är fan Ja, gigantiskt. ett gigantiskt ljus här. Nej, så väldigt fint med det här köksbordet. Sen här har vi en jättefin köksö. Här står blommorna nu. Så vackert. Och sen här har vi det trevliga köket. Och jag tycker verkligen det finns allt här i köket. Alltså med liksom en espressomaskin som man gillar. Det är liksom Smeg och deras brödrost. Vattenkokare från Smeg. Massa trevligheter. Det fanns mycket så här kryddor och grejer. Det måste jag ändå ge dem för att alltså, av hus, alla hus vi vi har ändå hyrt fyllt. så har de ju alltså, alla kryddor, alla oljor, Ja, alltså, allt såser, fanns. allt sånt finns. Här finns ändå lite grejer nu. Vi ska ju fylla den mer. Vi ska ju storhandla. Ska vi? Ja, och sen hörni, det bästa. Det är så skönt att ta de här misterna. Det var en ganska stor flaska. Ja, den tar vi inte med hem. Nej. Nej, och så finns det massa grejer här. Det är liksom skafferi. Ja, ni förstår. Well stocked. Ja, det är ganska smart med såna här skafferier tycker jag. Som man kan dra ut. För då ser man ju på båda Det här är sidor. också en sån här lyxgrej som man har utomlands. Att de har offrat ett skåp för att ha sopor. Ja, ännu mer sopor. Ja. För de har sopor där också. Ja. Här har vi då en trevlig soffgrupp. Och jag älskar att de har massa såna här roliga... Det låter alltid som att jag är sponsrad av hus. Betalar fullpris för hus. Men det är kul när man hittar såna här trevliga hus. Vi hittade det här på Airbnb. Jättetrevliga som hyr ut det. I alla fall, att de har såna här trevliga små böcker. De har mycket så här extra grejer som står här. De hade också en väldigt bra pärm där det stod så här närliggande restauranger där. Och... Men typ här, en askkopp från Bagatelle. Alltså mycket så här roliga grejer. Hela den här, som är någon slags jordglob med Saint-Tropez. Och sen det finaste av allt såklart, här ute. Men det är ju så trevligt här. Solen strålar, vi har ett litet grill där borta och vi har ett stort matbord. Så här kan man liksom sitta och äta middag. Man kan grilla här borta. Så här Det nere finns ju kan både man... en gammal pizzaugn, alltså kolgrill, och där har vi en gasolgrill. Ja, jättemysigt. Här i alla fall kan man både ligga i solstolar här uppe. Man kan sätta upp ett stort parasoll. Här kan man sitta och liksom... Man kan ändå vara rätt många här uppe. Ja, alltså, man kan om sitta och hänga här. Sen här nere så har vi solstolar och pool, bollbana Pingisbord. och pingisbord. Och det är något trevligt där ute så det liksom låter hela tiden lite musik. Så här då kan man bada och ha det trevligt. Får vi se ett dopp? Men jag har ju just badat, du missade ju filma. Ligga här, ha det trevligt. Hur många är det? 2, 4, 5. Det är en som inte får en solstol av oss då. Ja, men jag kan vara i skuggan. Och så är det en liten bollbana där och visar. Och ett jättefint litet sånt bord man kan stå och hänga vid och göra någon liten god sangria eller något. Kanske dricka drink sen ikväll. Ja. Nu ska vi gå till ovanvåningen och där finns det ett rum där vi sov i natt. För du tyckte det var lite läskigt att sova själv i huset. Ja, och jag tycker det är bra energi här. Jag har känt av energin i alla rum och jag tycker det är bäst här. Så här är det rummet. Trevligt. Finns liksom massa laddsladdar överallt. Man har ju och också väldigt fin utsikt. såna här fina... Man har här fin fan, här utsikt ser när man man ju- vaknar. Där ute i havet. Ja, jättefint. TV, massa garderober där jag har hängt in mina saker. Du har fyllt. Jag har fyllt hela här. Strykjärn, extra kuddar. Det här är nog det man ska ha på solbäddarna. Ah, The beach towels. istället för badlakan. Sen är det ett väldigt litet badrum där bara som vi kan bara kika in i. Då går vi vidare mot nedervåningen då. Ja, visst.
Här då så står bara lite väskor och skit. Det var ju perfekt att stuva undan dem där. Yogamattor, finns lite olika grejer. Så här har vi då ett badrum. Det är så många badrum. Ja, det är Det överallt. blåa badrummet. Sen här så kan man sitta och hänga. Så då kan man sitta här och titta på TV. Och de har... PlayStation! Ja, visst. Så här kan man också spela lite PlayStation. Ska du spela något? Nej. Okej, då går vi in till nästa del. Så här då så har vi ett badrum. Ett vitt badrum med badkar. Väldigt trevligt. Sen så har vi ett sovrum här. Och sen så har Inte det här lite kul ändå att det är värsta liksom järndörren? Liksom. läskigt. Ännu mer security liksom. Där sover Man du kan tryggt. låsa in sig. Sen så har vi ett blått badrum här. Tvättstuga, visst, där. Ett sovrum där. Och sen har vi ett till stort sovrum här med ett stort badrum. Men de här, jag tycker de här rummen är lite, alltså de är så mörk och jag vet inte, jag älskar det sovrummet där uppe för att det är så luftigt och ljust och fint. Jag tycker de här är lite mer så här källare, vilket Fast jag den har här lite hade ju svårt för. störst säng, vilket ändå var, Ja, var trevligt. men jag sover ju ändå på ett hörn så att det påverkar inte mig jätteofta. Och sen ett till badrum här. Har du några produkter med då? Men det är det här, de har ju sån security överallt så de har ju liksom stängt igen allting så mycket. Jag har redan visat dem hela min beauty-rutin för det hade jag i det andra badrummet. Ja, visst, så att det var det här huset och nu ska vi vidare på lunch. Vi har verkligen tjuvkollat hos grannarna. Vi såg inte över muren. Grannarna fest, vi ska skjuta över henne sen. Alltså barn. Oj, vad stark du är. Ja, fint. Nu är vi på middag på ett av våra favoritställen. Vi var ju, som vi även var på Vad heter det? Kingoa? Kingoa säkert. Vi var även på det i Medjevje. Var ni? Ja, Var det visst. bra? Ja, Så vi har ju men det ätit här är filmade ni det? Ja, det är med en Ja, blogg som det är det jag har nog. sett filmen. Otroligt i alla fall. Och vi har ju fått förstärkning som ni har sett. Så nu tänkte jag ha en presentationsrunda här. Vi har Så ni får också- veta vem alla är. Vi har haft lite frågningar vilka de här tjejerna var som var med på Ja, Ibiza. de är ju tyvärr inte mina assistenter. I wish. Men nu ska ni få höra mer om dem. I vloggen. Vi känner oss lite nervösa för Kristoffer. Ja, han sitter där och försöker liksom säga åt oss hur vi ska... Ja. Alltså, låt dem vara nu. Johan heter jag. Nej, lugn. Jo men absolut. Där är Hanna, min fantastiska fru. Hon är agent till Emily. Otrolig. Elin. Nej. Nej men det här kommer Klipp klippas Elin. bort alltså. Det är vad det är liksom. Nej, men presentationsrundan måste vara med. Men, ja men alltså det här är liksom... Johan, det här är, nej. Jo, men det blir för jävligt för henne att Ja, redigera. men det här är ett utkast. Du måste bli bekväm framför kameran. Jag vet, men då behöver man inte Nej, men det här slösa är- minnet. Det här är ett Jag har hur utkast. många minuter som helst med mig. Jag bara samma Hej, sak. jag heter Bengt. Och jag jobbar på en knappfabrik, jag har fru, men inga barn. Men ändå frågar chefen mig, Bengt, är du ledig? Svar, nej. Jag tror Johan kan ha en egen YouTube-kanal. Hur vänder man? är du? Fixa grejer. Ner i högra hörnet på Jag är Hannas man. Ja, så det är därför du är här. Ja. Literally why. Men Jag också skämmer. Kristoffers kompis. Alltså jag är Krippas polare, jag kommer riva Du hade lägenheten ju med varit här Krippa. även om inte ni hade varit tillsammans. Du hade varit här även om inte han hade varit här. För att du är en del av familjen. Fucking banger, jag försöker zooma också. Lea och Hanna här. Hej vloggen. Vi har ju synts lite i bakgrunden på senaste tiden. Lite för mycket.
Om man kollar på vissa Korea-vloggen, julvloggen, Ibiza. Syns också lite förra året. Men vi försöker hålla oss i bakgrunden, men nu har det kommit in lite frågor vilka vi är. Och Hanna heter jag. Det heter jag. Och vi jobbar ju med Emily. Och är såklart nära vänner också. Så det är otroligt kul att få resa tillsammans. Vi jobbar med Emilys sociala kanaler. Så jobbar med hennes kunder. Och du jobbar och hennes konton. Ja, så att vi är lite allt i allo. Och vi är lite i bakgrunden. Och sen får vi helt enkelt bara vara med och uppleva allt otroligt kul. Så roligt. Vilket vi är väldigt tacksamma för. Skål för det här, för att vi får hänga på. Skål för Emily. Och här kommer Beas man. Hej Douglas! Douglas, Det här är ditt intro. Det här är min pojkvän. Oj, han gör sådär. Till skillnad från de två tjejerna så är jag faktiskt en assistent. Jag jobbar full time till den där jäveln. 9 till 5 och lite mer sen. Det är jag. Hur går det? Jag älskar sushi. God morgon. God morgon! A new day. Ni fick ju hänga med lite korta på middagen. Vi var kvar ett tag, sen åkte vi hem. Ja, hängde lite bara. Men det var ganska tidigt igår Ja, ändå. gick och la oss rätt tidigt. Och nu så fixar vi oss för marknaden. Så jag har gjort en liten kaffe. Vi har suttit ute, lagt ut en liten instapost. Och sen så håller vi på att snygga till oss inför marknaden. Jag tänkte jag ska visa vad jag har använt in my face today. Det var det jag visade er där innan. Victoria Beckham Foundation, Kosas till brynen. Och sen så har Kaja ett nytt blush som heter Luminous Touch Fruity Jello. Det är i alla fall väldigt fin färg. Väldigt fin färg. Drar vi lite över här. Nu ska jag ta på mig en brun klänning, locka till håret lite. Och sen ska vi åka in till marknaden. Nu är vi framme vid marknaden. Det är så stor och trevlig marknad här, nu ska vi se. Ska vi in, hoppa lite, fika lite, ta en glass och så vidare. Jag älskar såna här små lavendelpåsar. Och så såna här fina tvålar. Very cute. Ja, det här är ju coolt. Ja, alltså man vill ju bara spåra ur och köpa massa såna här in i saker. konstig personlighet när vi är här. Vad förväntar du dig av marknaden idag? Alltså, jag tror vi ska hitta lite grejer till nya lägenheten. Ja. Vi ska ju köpa såna nya underlägg. Vi köpte ju några förra gången, gröna. Så nu tänker jag, nu vill jag göra blått i liljan. Så nu blir det nog blåa. Fattar att du vill åka hit tidigt för det börjar redan bli Ja, det börjar bli, redan bli varmt. Sen vill man ju äta något gott och så ska vi gå ner och ta glassen i stan. gott. Vad har du för taktik då när du strosar runt här? Ja, jag har inte så mycket till taktik. Det är väl det som kommer göra att jag faller. Det är mycket tjånar. Ja. Mycket vovvar överallt. Det blir lite alltså, bakom, behind the scenes. Jag tror det kan vara gulligt med Knippis, köpa. Jajamensan. Pengarna kommer. Hur många pengar vill du ha då? Jag vet inte. Hello! Nej. Det här är så mysigt alltså. Jag vet! Alltså det är liksom Östermalmshallen fast utomhus. Fast bättre. Ja. Jag vet köpa att de luktar lite- så gott. 2 för 120. Alltså i Sverige kostar väl en så 250. Men vi sa det att vi grabbar ska gå och shoppa lite för middagen ikväll. Ja, bra. Vi ska fota och köpa servetter. Hon är verkligen igång nu. Du har en liten sån här napkin som man kan så här. Det är det jag ska köpa. Nu Då- är jag på jakt Du, efter servetter. Hanna, du har... Kolla vad fina strandväskor. Hattar. Åh, kolla vad söta. Med små cherries. Det blir 3 sparrisar, säger hon. Men det här var de vi hittade förra året va? Ja, de är jättefina ju. Så sparris. Jag gillar den här lite. Men du gillar den där va? Men var inte de där blåa blommorna också fina? Nej, inte till den här dukningen. Det här ska det bara vara grönt nu känner jag.
Jag vet inte varför jag försöker flika Men in här. fin. Alltså det är lite cute att blanda med någon sån tycker jag. Är det inte det? Känner du lite som så här Martha Stewart nu? Ja, jag älskar det. Då är 3 såna. Nu ska vi alltså köpa servetter för 800 kronor. Det tycker inte jag är så farligt, eller? Nu har vi köpt 12 stycken servetter. Och nu går vi vidare på jakt. Jag vill ha lavendelpåsar, tvålar. Det här är ju då så trevligt, för det här är ju då lavendelpåsar som man kan lägga i garderoben och sånt. Men du har väl en i resväskan också för att det ska lukta fräscht? Exakt. Så jag tycker vi ska köpa någon sån här lavendelpåse som vi kan lägga på Liljan. Och sen tycker jag att här finns det så mycket fina grejer. Så det här är ju små zipperpåsar liksom. Men du har ju en sån tvättpåse innan, de är ju kanon. Ja, de här är jättesöta. Fina. Och sen finns det massa mer servetter. Kul att ha en sån ju. Vad hittar Kolla nu vad då? söta, lite skärk. Liljan har ju blått tema. Ja. Och jag tyckte de här var så fina. Kommer du liksom göra en charkbricka där innan vi ens har liksom börjat riva saker? Säkert. Så det blir någon sån. Väldigt kul. Då har vi lämnat marknaden. Man blir ju lite överväldigad. Men alltså man ska ju vara där tidigt för det är så jävla varmt, så mycket folk. Och det är så mycket folk. Men vi hittade ju ändå tvål, skärkniv, lavendelpåse, napkins. Jag tycker det var och så bra. vidare. Det var ändå en bra skörd. Men vi ska tillbaka igen och handla lite grejer till huset också. Ja, Men det tar lite vi på goda vägen. grejer. Nu ska vi gå och äta något och ta en glass. Yummy breakfast! Nu ska jag gå in på mitt favoritställe. Ska ni följa med mig? Jag tror du kan hitta något väldigt kul. Det är väl din favorittandkräm? Ja, och det är så mycket roliga saker här ska ni veta. Alltså titta bara. De har alla de här maskerna. De har såna här små liksom fläktar. Massa tandkrämer. De har de här sprayerna. Det här är ju så kul. Allt är så kul. Now we're gonna shop some nice creams. Den här hörni. Den här är otrolig. Alltså det är alltså glitterskimmer i SPF. Jättefint att ha på benen. Hittar ni något fint? Ja, kom och kolla. Jag kommer springande. Nej, vad är det här för fint? Spegel. Nej, gud vad fint. Kolla alla. Oj. Vet du, jag kan nog behöva en sån till en väska. Ja, och du vet ju vad jag känner för kammen. Jag ska ha en katt. En liten katt. Kolla vi som älskar såna Nej, här. kolla massa små söta. Finns det något sött då? Kul med något sånt. Jättekul. Snäckor. Det här är också så kul. De här grejerna. Det här är ju sådana som blir varma. Ja, vi Vi sa köpte ju i också Korea. att vi glömde våra overnight curves. Ja, finns det? Jag ser inte. Jo, men där. Ja, Men den är ganska liten ganska kanske. skinnig. Det här är ju en av mina favoritduschkrämer. Cloran. Som Finns blond, tror du man kan ha en sån mycket här kul. i poolen? Ja, det tror jag verkligen. Det här är nog väldigt bra att ha i poolen faktiskt. En liten shower cap. Hallå, har ni sett de här eller? Var det inte de här du höll på att tjata om? Jo, det är de jag vill ha. Ja. Och de har de här bra också, retinolen som knappt fanns i Korea. De var slutsålda jämt. Den här är också helt otrolig, rengöring. Här är Biodance. Här är mitt favorittorrschampo, förutom K18. Men här, otroliga. All this, amazing. Det finns även för dark hair. Det här märket, det är ju Hailey Biebers favorit. Det finns då i tinted. Men kolla, scalp and hairspray. Så du kan bara spraya i skalpen utan att det blir fett. Det är bra. Och Sanna Jörnvik tipsade om den här som är tinted. Hon använder den på dagen istället för... Foundation. Ja, vet du vad hon sa? Vem hon? By the way. Sanna? Ja, hon sa, ni vet att när ni har gjort sån här läpptatuering så måste ni ha SPF på läpparna hela tiden. Hon bara, man får ärrbildning annars på läpparna. Då kanske vi borde köpa ett sånt här. Ja, det var sånt här hon hade jämt. Hon bara, jag har det alltid i väskan och så drar man hon bara gjort på. en läpptatuering? Ja, i Sverige. Och jag bara, hon bara, men nu måste du börja. Jag bara, Men det här kan vi väl... Ja, det är det där jag tror vi behöver. Sephora. Diors lilla sommarkollektion. Nej, så söt. Ja, den där är så fin. Wow, vad fin. Men du, har du gillat Sephora? Ja, det är alltså en concealer Hur kommer jag in? stick. Så att man kan liksom conceala små punkter, men man kan också göra det perfekt runt munnen, vid ögonen. Ganska torr. Ja, det är den. Men det gör typ inget när man lägger den på när små man bara- delar. Nej, nu går vi vidare. Lite Labubu. Lite såna. Vi kan ha vid poolen. Men de här gatorna är ju så mysiga. Jaha, då har lite shopping skett. Upsi. Och nu är vi på ett otroligt litet Dior-café här.
Och där är då en Dior Pornstar Martini fast något annat. Här är en Paloma. Och här är en Ginger Spritz. Kolla vad fint. Ja, så vackert. Ja, så här blir det restaurang. Jättefin. Ja, då är vi på väg mot Gigi. Det är så mysigt här alltså. Allting är också så här lite lummigt och lugnt. Det är väldigt mysigt. Fina bilar. Fina bilar. Många Jag har på mig schweiziska någon bilar. liten glittrig sak. Du har på dig Jag har på mig byxor. min nya t-shirt jag fick av dig i present. Caviar and cows. Där. Den är cool och så är det broderat också. Ska du visa? Jag visade inte dem vad jag köpte igår på Miu Miu. Det blev en liten beachbag. Jag har ju velat ha den här sedan förra året, fast det här är en ny färg. Vilket var ännu finare. Jag ville verkligen ha den förra året, men den sålde slut och så var det inte rätt färg och så. Och nu fanns det en kvar av den här färgen, så då kände jag att det var givet. Så nu ska vi äta lite god pasta och lite så. Sen ska vi faktiskt in till stan. Och här har vi tjejerna. Glittriga och fina. Otrolig kjol. Och här har de då en beach club. Väldigt trevligt. You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Hej, Hejsan. Vart är du? Är vi live? vi är live. Nu är vi på Lejaka. Ett jättefint hotell som ligger mitt i Saint-Tropez stad. Är det inte här Let the Girl gillar? Jo, Let the Girl. Hon brukar Go vara home. här. Det förstår man ju. Alltså att det är bra då. Så vi dricker en liten drink nu, sen ska vi hem och göra en liten snacksdricka och ni ska laga middag. Ja. Och ni har sagt att det ska bli en otrolig upplevelse. Vi har ju spårat lite men... Det kommer bli... Men... Jag tycker du ska gå och visa dem runt lite, för det är väldigt fint här uppe vid poolen. Hej Emily. Hejsan! Nu är jag här. Du får vänta. Vad gör Jag har du? köpt någon superskinka här som jag inte ens får upp. Så ja. Alltså ser du? Köper de den? Very exclusive. Här håller jag på en liten skärk. 4 olika ostar. Såna här mini-ostar med olika grejer på. Rädisor. Jag hade velat ha någon liten sås. Ja, någon Det dipp. var gott. Ja, men det kan vi nog lösa. Massa oliver från marknaden. Och så ska vi ju på med lite så skärkis. Mums. Här ska vi lägga en flaska bubbel för kylning. Och sen Beatrice där, hon ska göra någon bordsdekoration. Jag trodde hon också skulle göra en drink, hörde jag något om. Ja, men det hålls också på. Ja. Nu fick hon en till grej hon behövde. En till uppgift. Okej gänget. Ja. Var är Douglas? Bara så att han får... Dogge. Lite Dogge spelar. Skål här nu. Skål. Alltså otrolig middag. Här är köttet preppat. Sen har vi lite marinerade majskolvar. Vi har en sallad med en hemmagjord fransk vinägrett. Vi har lite cowboysmör som håller på att koka där. Här inne har vi lite rotfrukter eller potatis och lök. Så det här kommer bli väldigt, väldigt trevligt. Skål på er. Vad landade stekröden på? Perfekt. Det är så fucking gott. När kocken dansar, då vet man att det är liksom... Det som ni borde testa att göra hemma. Vad? Det är väldigt enkelt att göra, men det är så jävla gott. Det här är cowboysmör. Cowboysmör. Berätta. Det är alltså ett väldigt gott kryddsmör. Det är persilja, det är paprika, cayennepeppar, vitlök, schalottenlök, smör.
väldigt mycket. Alltså du kryddar ett smör jävligt gott. Ha i vad du vill. Det blir skitgott. Jätteenkelt. Otroligt. Tror han kommer få en egen YouTube-serie efter det här? Talkshowen. Ja. Jag hörde det hela vägen ner. Nej, Men alltså, jag har ett pro-tip. Okej. Okej. Vad? Oj, kolla. Vilket Ingen vill ha proffs. kalla tallrikar. Nej. Du ser klarar det. allting. filma på den. Säg det en gång till. Man sa det. Ingen vill ha kalla tallrikar. Ja, vad får vi för avslutningsbetyg då? Avslutningsbetyg. Vad menar du? Otroligt. Alltså middagen. Ja, alltså, det var otroligt. Servicen på det här stället var typ, alltså, otrolig. Maten, köttet. Vi gjorde ju en sak som jag är van att vi inte gör. För jag är uppfostrad att så här, om man lagar mat då behöver man inte diska. Men nu körde vi tvärtom här. Alltså att du gjorde både och. Ja. I mitt hus. Det var ju därför servicen var så Det var ju därför, alltså det var Michelin-service. Johan! I mitt hus så både diskar man och lagar. Ja. Jag kollar på. Men alltså i övrigt, men ingenting. Jag tvättar. Ja. Städar. Berätta gärna hur ni har det där hemma. Alltså hur det är. Det är ju intressant att uppdelning. I för do alla har det ju så everything. extremt olika. Hur ser era fördelningar ut? Ja, kommentera här nere för det här är ändå kul att höra. Vet ni, vi säger godnatt och vi ses igen imorgon. God morgon hörni. Jag står här med kaffe, lite eye patches och idag väntar en otroligt härlig dag. Vi ska först promenera lite och sen så ska vi åka till, eller vi ska lägga ut i solen. Sen ska vi åka till Klubb 55 och äta lunch. Och sen så ska vi in till stan mest troligt. Och så ska vi laga middag i huset. Jag ska gå och ta en dusch och göra mig redo. Och jag tänkte visa er mitt bästa travel hack. Och den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Kerastase. Och som ni kommer ihåg från Ibiza-resan så köpte jag med mig den här från Arlanda. Alltså en mini-olja. Och jag älskar minisar. Alltså vem gör inte det? De är så söta och så smidiga att ha med sig. Och alltså titta här. Allt det här har kommit i minisar. Perfekt för när man åker iväg. Antingen som nu när jag är borta en vecka. Eller när man åker en weekend till exempel. Så det jag har med mig då. Det är Genesis. Deras shampoo. Och sen så har jag med mig Genesis balsamet. Också i mini. Alltså så jäkla söta. Och Genesis är ju för att hjälpa till att stärka håret, motverka håravfall och så vidare. Ni vet ju hur mycket jag har tjatat om det. Men en grej som jag tycker är så bra, och den här upptäckte jag när jag var i USA på Sephora, att det fanns mini Genesis. Och nu finns det också i Sverige. Det här är ju då ett miniserum. Och som ni vet med Genesis, man ska ju börja i 6 veckor, köra en kur varje dag i hårbotten. Massera in det i hårbotten. Det blir inte fett. Det blir liksom, först så blir det lite blött av den. Men det sjunker in och lämnar liksom ingen fet hinna. Så att du behöver inte tvätta håret efter. Utan du kör det varje dag. Masserar in det. Och så gör du det i 6 veckor. Och sen efter den här kuren. Då behöver du bara göra det 2-3 gånger i veckan. Men eftersom man alltid ska vara konsekvent med det. Så är det ju så bra att det finns en mini nu. För då kan du ta med den här minin om du åker på en weekend eller som nu när jag åker en vecka och inte behöver använda det lika ofta. Så är det ju toppen att ha en mini också. Den har ju ett litet streck där som ni ser. Så det är liksom en portion. Och sen så tar man det bara i skalpen så här. Och masserar in det. Och sen så har jag med mig deras nattserum. Den här är också så jäkla bra. Det är ett serum, ni har sett det förut. Så här. Också så här ultralätt. Man behöver inte tvätta håret efter eller så. Så ta i det så här på kvällarna för att återfukta håret. Vårda under natten. Se till att det inte slits av kudden. Sen har jag även med mig en nyhet. Den här då, det är i deras blondserie. Och den innehåller C-vitamin, E-vitamin, hyaluronsyra bland annat. Det är en leave-in spray som lägger sig som ett skyddande lager på håret och är perfekt sommartid. Både för blonda men även för alla hår. Den skyddar mot värme, den skyddar mot UV. Perfekt när du ska ut i solen en hel dag. Spraya i det här, fläta håret och låt det skyddas. Den hjälper även mot klor, saltvatten och mot liksom dehydration. Så att den här är ju det mest perfekta att ha med sig i beachbagen. För att spraya igenom håret, fläta det som sagt. Om du skulle doppa håret i poolen, vilket man inte ska,
Men om du skulle göra det så ligger det här som en skyddande hinna på håret. Vilket är toppen. Och även som sagt att den ger UV-skyddet, värmeskyddet, allting. Så den här ska jag testa under resan nu. Och jag länkar ju de här under videon precis som vanligt. Nu ska jag in i duschen. Matcha-leverans. Vad hade vi då? Vad hette de? Ja, exakt. Vad heter Det här de? måste vara... Det där är blueberry. Det där är blueberry. Och så Yeah. Victoria Cake. Victoria Cake. Mango. Okej, taste test. Vi var ju här, jag och Hanna var här förra året. Då var det jättegott. Det var jättegott. Ja, så nu är man ju spänd. High hopes, så att säga. Vi har haft vår hot girl walk-in. Det har varit varmt. Ska du inte röra om? Nej, det skiter vi. Alltså du kör bara. Rakt ner i blåbärssirap. Jättegod. Smakar som det är sån här jordgubbskräm. Ja, Som man har som mjölkskydd. gott. Det var länge sedan. Ja. Okej, det där var min favorit. Eller hur? Och där är Victoria Cake. Visst är det? Ja, jordgubbskräm. Gillar du det? Hörni, tänk om man kan göra det. Ja. Alltså, ni vet sån jordgubbskräm man hade när man var liten. Och så matcha på det. I en sån tetra. Ja, fattar. Lite mer syrlig. Ja. Men blåbär godast eller? Ja. Hello! Nu är vi på lunch. Klubb 55. Det mest ikoniska stället. Jag dricker någon strawberry daiquiri. Och sen vitt vin. Och tjejerna här då? Hallå! Jag har precis stoppat grejer i munnen. Det här är ju bland det sjukaste som finns. Någon har ju precis gjort narr av oss. Ja. För att vi... Bilden på grönsaksfatet. Det är ju så synd. Man har ställt in en sån här fin grönsaksfat. Visst, då måste man ju få putta den. Men jag förstår inte Ja. riktigt alltså, hur Nej, äta det här. jag vet. Den är ju rå. Det är väldigt svårt allt det här. Jag tror inte man ska äta. Eller alltså, är det bara för show? Jo, alltså han sitter ju och skär upp sin tomat där Jo, borta. tomat kan jag äta, men det här är ju en rå... Ja, kan äta den. Men tänk att vi har ett litet stilleben bara framför oss här med grönsaker. Så märkligt. Och det här betalar folk hutlösa summor för år efter år efter år. Jag har på mig ett vitt litet sidenlinne och en ny kjol som jag fick av Krippa. Som Hanna var med och shoppade till mig. Nej, nu ska vi äta det här. Det kommer in mer mat. Och sen ska vi äta smultron efter det. Alltså redan bestämt hela menyn. Sen ska vi till shoppen där nere. Och sen ska vi vidare helt enkelt. Men också att du går här med en påse med grönsaker som vi fick ta med oss hem. Men de hamnar på grillen sen. Det blir grill. Alltså våga vägra lämna Alltså, mat. Och Hanna, du har just kollat på en väska. Ja. På Chanel. Ja. Och det blev inget köp. Men jag tänker att vi behöver kanske ta en sån här flaska. Ja, jag löser det. Om jag köper den här, köper du en väska. Ja, alltså kanske. Men nu är vi på väg till apoteket för vi måste köpa brännkräm. Ja, Vi måste, det, alltså, det, vi solen är måste köpa, så stark. ja, och vi måste köpa klämmor. It's a lot on the list, you know. Nu är vi, sa du att Acquired Style och de var här? Ja, Daniela Bridget. Ja, och de var här och sa att det var en otrolig Pornstar Martini. Och nu ska jag då visa dig att där i så är det vaniljvodka och passionsfrukt och grejer. Sen är det då en liten bubbelshot som du häller i där. Det här är en nyhet för mig. Och då kan du antingen hälla i hela eller hälla i lite och lite sen. Ja, och då blir den lite mer fizzy bara. Okej. Och väljer folk att inte göra det? Nej, Nej. men det är en liten grej att man har den i shotglass. Ja, dricka den. Alltså, jag tycker att den är jättegod. Ja, jag måste också. Men du som kanske har druckit några fler sådana här i livet, ska bli spännande att se om du tycker den här är godare. Ja, men det var bra. Den var bra. Du måste säga hej och god dag till vloggen. Hej, god dag, god eftermiddag. Du har ju inte varit med idag. Vi har spelat boll och Ja. hängt i poolen, väldigt mysigt. Ja, ni har tagit vara på huset. Och sen ska vi visa er en liten mysig restaurang. Trevligt. Unboxing på det du har köpt på Club 55. Kolla vad det står på baksidan, det är så gulligt. Take me to the sea.
Fin. Jättefin. Jättefin. Alltså glittrig. Hon har köpt något till ert gemensamma hushåll. Har du den? Ja, vårat gemensamma eller vårat gemensamma. Erat faktiskt den här gången. Och här är en present till Hur bra? eftersom du inte var med. Ja, alltså förstår du vad det är? Ja, kan du uppleva det hemma? Det kommer vara exakt som på klubben. Ja, men hemma. Och du lägger upp grönsaksfatet hemma? Ja, det gör du. Ja. Nu är vi då på apoteket och ska shoppa. Så det blir en liten shopping spree här. Och jag ska ha, vad är det jag ska ha? Jag ska ju ha BFIN-krämen. Sen ska jag ha R-grejerna som Sanna pratade om. Och så ska jag ha lite annat trevligt. Kolla här. Jag funderar på om man ska köpa de här. Det är såna här, jag kan länka de här under. De finns ju i Sverige också. Som är metall i så de blir varma. Har du nu hittat någonting här? Jag letar efter Sanna Jörvik Scar Reducer. Ja. För min man har ju opererat ryggen. Oh, you don't have that? Har Okay, inte. thank you. Gud vad tråkigt. Burn-krämen då? Ja, de här behöver jag ska också köpa. Då ska vi se. Det är dry, är det den? Här om du vill ha extra volym. Nej. Sen så har vi ju detox om man vill ha extra Nej, mycket. Nej, men då ska du bara ha de här vanliga va? Och vad är skillnaden mellan den och den? Ja, det här är väl Dark hair, mörkt nej. hår. Ja, precis. Ja, det här är detox. Det här var ju Miranda Kerrs favorit. Jag ska testa den här hörni. Som är Haileys. SPF för skalp och hår. Det tror jag är kul. Här har vi face mist med SPF 50. Vad här är för kul? De har också kommit med små patches. Gillar. Ja, det är den. Jag vill också ha en. Ja, men det här är min. Men kan du säga att vi ska ha en till? Nej, 71 euros. Det var dyrt. Jättedyrt. Men det var ju vackert som, alltså, vad är det här för fin liten spray? Ja. Varför är den så fin? Alltså, fan vad vacker. Kolla. Jag tycker du ska köpa en liten. Eller hur? Men vilken färg då? Det blir ju antingen gul eller... Jag gillar den här med. Va? Men gör du det? Nej, du gör uppenbarligen inte det. Ja, men jag är orolig. Det skaver. Det där är sista av den där så you better take it. Nej, alltså lite så skolavslutning. Det är ju aldrig bra att shoppa när man har druckit några glas. Man är ju helt snö. Vet ni, de här är så bra om ni vill ha. Intim wipes. Bra intimservetter. Men gud, det här är ju svenskt. Svensk design. Har du testat den? Nej, men det här har jag sett. Min norska tjejkompis rekommenderar den här. Det är en direkt instant tan. Du sprayar på den. Otrolig på kropp, ben. Jag tror vi köper den nu för vi ska på bröllop. Okej, men då köper vi en. Den finns inte, vad jag vet finns den inte i Sverige. Okej, köp direkt. Hela kassen är en liten sisslig-påse vi har. Jättekul, vi har unboxing ikväll. Okej. Och jag ska färga Beatrice hår ikväll. Vad ska vi göra? Ta ett glas? Ja, Vi lär ju få en drink. absolut. Vi lär ju ta en drink. Okej. Nu är det unboxing. Vill du börja? Jo, men först ut är ju hårfärgen. För du ska ju färga Beas hår. Ja. Och jag tänker att det här kan vi ju vlogga. Ja, och jag tänker, don't do this at home om ni inte har kontroll. Don't do this at home. Nej, Vi har ju en frisör med oss. Alltså mörka många. hår är fine, men man måste verkligen veta vilka nyanser man är inne på och vad man gör. Så därför kommer jag göra det på Beatrice. Men nu undrar jag, för B har ju tidigare varit en 5. Ja, Nu är vi nere på en 3 och en 4. Men du vet ju, hon har ju verkligen velat bli mörkare. Jag sa 4, hon sa 3, då sa jag Vi kompromissar. Ja. Vi återkommer till det här i duschen om några timmar. Yes. Ja. Samma Jag som har du. köpt så mycket kul. Ja. Men det har du också köpt. Ja. Ja. För det här såg ni i Sannas badrumsskåp. Hej. Ni är otroliga på att shoppa det vet ni då. Tack. Men också att vlogga. Vet du vad mer du är otroliga på? Nej, Dricka. nej ni får jobba klart sen får ni vid. Ja. Annars blir det- Hejdå. Får man beställa härifrån eller? Jag eller vad beställer kommer en Aperol igen. Vem rekommenderar den här? Sanna. Sanna Jörnvik i hennes badrumsskåp. Men vi har fått någon XL-variant. Den är så stor. Gillar Den där verkligen. är bra när man har bränt sig. Vilket jag har Brännmärken gjort. Ja. eller vanlig solbränna. Men du säger också typ om man bränner sig på lopptång. Exakt. Ja. Så du ska smörja in det. Klämmor, det köpte du också. Ja, du hann med så mycket kul bara där. Men ni får inte glömma att visa min borste då om ingen har sett den. nej. Den ligger i min väska. Och Jättefint. i samband med klämmorna Ja. så blev det också en hårborste. Som var jättebra. Ja, men Emily har ju också en. Ja, och då ska jag berätta för er vad den heter. Jag kan länka den här under för den fanns hos Revolve. Den heter alltså Solar Eclipse. Jag köpte en rosa. Ja,
Fan. Ja, den var gullig också. Men jag tyckte den här var ännu gulligare. Nej, jag tycker nog om din. Ja, men jag Är hade det velat ha en samma? Ja, vi ska kolla. Samma typ av borste. Ja, otroligt. Jätteotroligt. Hade ju också väldigt såna klämmor. Ja, klämmor, speglar, allt möjligt. Så mycket kul det finns på franska apotek. Ja, alltså vad fan som är inte... vi så mycket kul? Ja. Det måste införas på vanliga. Vad har du mer köpt? Men vad har du köpt? Ja, men Ja, men vi båda köpte ju Ja, den är skitbra. Jet Set Sun. Jag pratade lite kort om det här på apoteket. Ja. Men min norska kompis fick mig att köpa det här. Det är, vad sa vi nu att det är? Det är en instant self-tanning mist. Ja. För du kan ju spraya den antingen, Kolla här. Alltså Och jag gör nu. sprayar den, nu ska vi sätta upp mitt blonda hår här med min nya klämma. Ja. Men så har jag sprayat den, alltså. Så gör hon. Och så blir hon bara brun och fräsch. Men jag har alltid trott att det här är en sån man tvättar av. Typ som Girl, nej, vem är det som gör en sån som man tvättar av? Ja, den Bondi Sand som jag gillar. Nej, Guerlain. Ja, de har väl Är det också Guerlain som ja, jag gör tror det. Men de finns ju typ inte längre. Nej, men den här jobbar också på längden, eller sa vi det? Ja, att den ger, alltså... Jag tror Gradual det. Ja, version ja. också. Så kan man spraya den på... det ska Saint på- Tropez har ju en mousse som ger bara instant. Men den här verkar också jobba på längden. Men jag tror att den här faller någonstans mellan Saint Tropez och... Men jag älskar det. Kolla vad brun hon blev. Fräsch. Och man kan spraya överallt. Yes. Och doftar inte bus. Nej, doftade gott. Det här är ju torrpampot du har rekommenderat och tjatat om. Ja, Florence. Otroligt torrschampo. Sen har jag köpt någon cover-up. En nipple cover, alltid bra att ha. Vad är det för kul? Raka benen. Aha, vad kul. Det var för män. Shaving foam. Ja, men gud vad trevligt. Ja, jag tycker en sån här mini är alltid bra att ha med sig. Ja, Bioterm. Bioterm deo och sen en klassisk bioderm. Ja, älskar. Ja. Och jag köpte 2-pack Clovan. En sån Jet Set Sun, blev jag ju influerad. Biafin, för att bränna mig. För att bränna mig. Borsten. Ja, sen Beatrice tyckte verkligen att jag skulle köpa limited edition. Jag tycker de är lite party. Leopard eye patches. Alltså, Lite de är ju party festliga. hörni. Kommer ni nog få se i någon post nära er sen. Sen, Sanna Jörnvik tipsade ju om La Roche-Posays SPF med färg. Så den har vi köpt. Kan vi få känna på Ja, den? känn på den. Sen köpte jag den här UV-skyddet för hårbotten. Som Hailey pratar om. Som man tar så här för att skydda hårbotten. Vilket inte gör håret fett. Det kan ju vara väldigt trevligt. Så den ska jag testa. Scalp and hairspray. Hur kändes den? Alltså lite matt. Va? Matt? Känn. Ja, men jag tycker okej. Ja. Men du känner ändå att den är inte så här nej. fet, glowing. Det kan nog många gilla. Ja, Det är jag inte tror så att det är fettigt. Men jag tycker overall, alltså en kvällsshopping på apoteket Ja, det är en bra grej. Det är det man ska göra. Saint Tropez är... Gå och kvällsshoppa på apoteket. Och den här borsten är otrolig. Ja, min var faktiskt väldigt bra. Jätteskön. Ja, nu ska vi förbereda färgning. Vi återkommer. Nej men gud, vi ska ju färga ditt hår. Ja. Är flyttören redo? Då ska vi se, yes. Nu har jag tagit på mig de oömmaste kläderna jag har. Okej. Sen jag bara av med allt juveligt ni har. Ja. Men don't do this at home. Nej, jag också göra det här? Fan. Nej, du och här sitter liksom hon med röd. Då ska vi se, då ska jag bara blanda. Vad mer finns här? 2 Coca-Color. Ja, är det här mitt badrumsskåp? K18. Kör hennes badrumsskåp med då. La Roche. Den här är otrolig. Den har vi stulit från Emily. Ja. Osis fanns i Nordic Feel-boxen. Ja, alltså är det någon som har köpt? Amika fanns i Nordic Feel-boxen. Är det någon som har köpt? Här. Dr. Circle fanns i Nordic Feel-boxen. Ja, du shoppade på Nordic Feel. Tir. Det här är från Korea. Mm. Jag har inte den. Vi ska bara snabbt läsa instruktionsboken för att du blev lite nervös. Ja, det kändes som att det här är något jag inte har varit med om innan. Nej, för nu körde du bara utan att läsa. Ja, de här naturliga hårfärgerna. Jag kanske bara lämnar lite. Men jag läser då. Nu är vi inne i det här. Okej. Fuktat håret lite, så det räcker längre. Går in, jobbar in från botten till toppen. Okej. Så att det ändå ska bli jämnt här. Det här är jättebra för alla hemmafärgare. Ja, Nej, men vi ska ju inte uppmuntra hemmafärg. Inte? Nej. Då gör det varje gång. Ja, men det är... inte bra. Det är inte bra alls. Men jag tror att det är bättre för mörka och typ gråa hår än vad det är för våra blonda. Skulle någon blond försöka skulle Så jag det bli här ska vi ju inte... Nej gud. Jag är så rädd hur det här ska räcka. Ja, hon har ju extremt mycket hår. Det var tur vi köpte 2 i alla fall. Värst där är ju i längderna. Ja, så det kommer ju jobbas ut där såklart. Okej, vad har vi gjort?
smashed burger med 2 olika ostar. Det är sallad, lök. Vi har tagit med oss klubb 55 är på bordet här också. Man behövde ju ta hem grönsakerna så att säga, hörni. Det är tomat och det är goda pommes. Ja, en sås och driver. Nu hör ni tjejer, välkommen till bordet. Jag ska visa hur ditt hår blev ändå fint. Dark and shiny. Du är nöjd? Ja. Okej, let's eat.